Hur träffades ni? Jag hade nog druckit lite. Och det stod ett gäng killar hängde vid baren. Och en av dem kollade hela tiden på mig. Han var snygg. Såg lite busig ut. Och så gav han mig ett leende. Han hade världens finaste leende. Alltså sånt brukar inte bita på mig. Jag är ofta trött på killar som ska flytta och hålla på, men han var annorlunda på något sätt. Han hade nästan en lite oskyldig look, fast busig. Sen kom han över. Och då fick jag höra hans röst. Han hade en sån otroligt djup, härlig röst. Så annorlunda. Mina kompisar tyckte han var så jävla snygg. Och det var han. Berätta Martin, hur träffades du och Sofia? Ja, nej men det var... Jag var ute med killarna, mina kompisar. The boys. Vi hade käkat middag på Rish. Kanonmiddag. Så... Vi brukar ta till spybar efter... Vi gör någonting. Så vi drog till spybar. Det var... Maj. Ja, det var maj. Det var majkväll, så det var så här ljummen och härlig. Så jag var på gott humör. Det var jag. Så när vi kom dit så var vi vid baren och beställde lite GT. Jag var singel igen. Så det var lite nice att vara ute. Men det var så jävla många folk. Shit. Men då vid baren, det var då jag såg henne. Hon var liksom... du var annorlunda. På något sätt. Inte så liksom så här... Jag menar inte så här ball och utstuderad som liksom vissa tjejer kan vara. Men liksom så här... hon var jävligt snygg. Alltså naturligt snygg. Jag försökte spela cool. Liksom få henne att titta på mig. Fick liksom anstränga mig lite. Men sen så... Sen tittade hon på mig. Wow, tänkte jag. Ja, hon tittade på mig. Så... Alltså jag är inte blyg eller något sånt. Så... Jag gick fram. Och sen så... Ja... Där stod jag.
Så Sofia, varför blev det just han och vilka steg tog ni sen? Nej, men jag... Han fångade mig så jävla snabbt. Jag har liksom riktigt aldrig varit med om det innan. Det var som att han öppnade upp en ny värld för mig. Och du vet, i tidigare förhållanden så har jag inte riktigt någonsin blivit så fångad på det sättet. Det går inte ens att jämföra. Det var som att jag tappade all tid och rum och jag glömde till och med bort att äta. Och jag kände mig så lycklig. Jag hade fjärilar i magen och jag trodde bara det var ett töntigt begrepp liksom, som du vet, sånt som man bara ser på film. Och vi hade kul tillsammans. Han är så jävla rolig alltså. Han har en riktigt rolig humor. Han är liksom han är så goofy på något vis. Det är som att han blir som ett litet barn när han är sig själv med mig. Så släpper han fritt på allt det där och han blir som ett litet barn. Jag älskar det med honom. Vi gick på konserter. Vi var ute ihop några gånger. Jag fick träffa hans föräldrar och han mina. Det var bra allting. Men han... Jag kan inte riktigt beskriva, jag kan inte riktigt ta på det, men jag har en känsla att han liksom... Det finns något skal där som jag inte kan ta på, som bara finns där, och det är som att han inte... Det är som att han inte släpper ut hela sig själv. Han ger inte hela sig själv till mig. Och jag menar, vi har bra sex. Och vi myser mycket, men det är som att han har en vägg någonstans. Som jag inte kan bryta igenom. Ja, Martin, vad gjorde att ni började dejta och sen blev ihop? Och hur tänkte du kring att inleda en relation igen? Ja, det är väl... Du träffar henne, så hon är ju väldigt vacker, kan man säga. Så det kändes väl ganska naturligt att bli ihop. Om du frågar mig, vilket du gör, så ja. Nej, men det... Hon var lite annorlunda, skön, väldigt snygg. Inte så vampig och kaxig. Det var en bra tjej liksom. Det är en bra tjej. Liksom. Så det... Ja, det rullar på. Det blir bra. Sen så vi planerade ju liksom ingenting från början. Det bara blev så. Så... Ja, det... Det bara blev naturligt liksom. Att vara tillsammans.
Jo, men i början var vi ju bara kära och allt var toppen och jag gick på moln och det verkade så bra allting. Vad var det som hände? Med tiden så blev det ganska tydligt att vi hade olika syn på saker och ting. Nej, det är bra. Det rullar på. Tror du att Sofia tycker att allt är sådär bra? Alltså alla har sina grejer. Och det har vi också. Hon gillar att... Ja, men, tala liksom. Vrida på saker. Som inte jag tycker är någonting. Hon vill liksom... gräva. Och vad är det Sofia vill gräva i? Han är inte hemma lika ofta längre. Det känns som att han går ut och festar ännu mer nu än vad han gjorde förut. Han får gärna gå ut och festa, det är inte det, men han... Han är med sitt grabbgäng och de kör sin grej. Men han kommer inte alltid hem efter, utan han är borta. Han sover någon annanstans. Och så kommer han hem till mig dagen efter istället och är bakis. Och så ska jag ta hand om honom. Jag har ingen aning om vad han gör när han är ute. Och jag vet inte riktigt var jag har honom någonstans. Jag får en sån klump i magen. Jag får sån jävla dålig magkänsla och jag når inte fram till honom, jag kan inte riktigt prata med honom, jag... Han kan inte prata om framtiden. Det går inte. Det bara tar stopp. Det är hans vägg kommer upp igen och han flyr. Han flyr. Jag vet inte om jag kan lita på honom. Jag är så jävla kär i honom, men jag vet inte vad jag har. Tack för att vi har fått till så bra samtal. Enskilda samtal med båda. Och då är du Sofia som vill ha det så. Ni har samarbetat bra, båda två, i samtalen. Och Sofia berättar, och jag förstår så var det framförallt du som tog initiativ till de här samtalen. Ja, alltså... Jag tror ju på att kunna prata om saker och ting och att vara öppna, att kunna ha en dialog och ärliga och... Att lösa saker och ting, men vi är olika där. Martin, alltså du
Du kan inte riktigt prata om de grejerna. Du har svårt för det. Jag känner att jag inte når dig riktigt. Vi når inte varandra. Alla är väl lite olika, det är inget konstigt. Men Martin, vad tänker du kring det Sofia känner? Alltså jag tycker vi har det bra. Som det är. Jag tycker inte jag ska hålla på att försvara mig. Vad hoppas ni att de här samtalen ska leda till? Jag vill veta vad han vill. Alltså jag... Jag vill vara trygg. Jag vill satsa. Jag vet inte vad jag har dig. Alltså du... Du ger mig ingenting tillbaka, Martin. Du måste fan börja... Växa upp! Du som är ett litet barn, instängd! Alltså hur förväntar du dig att det ska kunna fortsätta så här? Du känner väl det själv? Jag kan inte ha det så här, Martin. Jag behöver att du släpper in mig. Martin. Martin, jag är gravid. Jag är gravid. Vadå gravid? Jag är gravid med vårt barn. Det kan inte vara... Hallå? Gravid. Men vänta. Varför sa du inte det här? Va? Hur länge? 3 veckor. Istället för att du ska gå på hela mötet. Vänta. Åh, nej. Martin. Det är inte bara därför. Jag fattar inte. Jag förstår inte på dig. Alltså. Jag förstår inte på dig. Du säger att jag inte kan fucking prata. Du... Oh. Nej, det är inte sant. Det här är inte sant. Vadå? Du skyller alltid på mig. Just att jag inte kan prata. Kan du inte förstå något? Att jag kanske tycker det är svårt. Jag hade inte tänkt berätta det här. Inte tänkt att berätta det? Vadå inte tänkt att berätta det? Jag var tvungen att veta vad jag har dig.
innan jag berättar för dig. Fattar du att det här är på allvar? Du öppnar inte upp det, Martin. Hur fan förväntar du dig att jag ska känna att när du inte öppnar upp det så går jag och blir gravid? Hur fan kan jag öppna upp mig till någon som fucking inte lyssnar någon gång? Måste det vara på ett facit allting jag säger? Va? Jag har fucking känslor också, va? Är det fucking fel med det, eller? Tror jag kan bara göra... Tror jag bara kan slänga... Fucking slänga ut allting jag ska säga på ett jävla papper, eller? Du tror du att du fucking ser igen mig med en jävla objekt, eller va? Kan du inte bara... Det känner, jag vet inte fan alltså, du känner mig. Det är inte konstigt. Du tror att jag fucking ligger med någon annan eller va? Jag åker, jag vill ju inte åka hem efter jag varit ute för att jag skäms ju över det. Förstår inte det. Och så nu ska jag hålla på. Och så berätta. Det är sjukt alltså. Det är sjukt, det är det inte. Du hela tiden försöker få mig att säga saker eller berätta saker, men du fattar väl inte att det är svårt. Jag kan inte förändra hela mitt fucking liv. Och varenda gång jag försöker någonting så du ser det inte. Du lyssnar inte. Du vill bara höra dig själv prata. Det är det som är. Nej, det är så. Jo, det är det som är. Hej igen. Några veckor sedan vi sågs nu. Hur mår ni? Ja, det... Blandat. Ja, det var en chock för mig. Att få höra att Sofia var gravid. Jag hade ingen aning. Och jag kände mig jättedum. För att sitta här och få höra det. Jag hade önskat att jag hade hört det själv innan. Hur har ni pratat om det här med att det är ett barn på väg? Jag blev så besviken på din reaktion, Martin. Jag hade behövt en helt annan reaktion från dig. Jag känner mig så jävla ensam. Vi pratade om det efteråt. Och jag förstår att Sofia skulle behövt en kram eller något då. Men... jag blev väl tagen. Överraskad. Du är lite från Martin. Du har knappt varit hemma i senaste. Barn ska vara välkommet. Ni måste hitta varandra i det här. Mötas. Ni får ställa er själva åt sidan lite grann. Ett barn behöver er.
Vi har pratat om det här. Och... jag känner att jag inte kan vara den pappa. Som Sofia vill att jag ska vara. För barnet. Berätta hur du känner och tänker, Martin. Jag har svårt att vara glad. Det har Sofia märkt. Jag vill vara glad. Men det är inte naturligt. Så... men det kanske bara sån här grej som man går igenom. Så... det blir väl bättre med tiden. Hoppas jag. Och sen så är det väl ändå... det är nog dags för mig att... ta mig i kragen. Jag har tänkt... mycket. Och jag känner väl att... jag inte kan fly från verkligheten längre. Så jag har beslutat om att jag kommer stötta Sofia i det här. Du säger det gång på gång. Stötta mig! Tror du att det är det jag vill höra från dig? Vad tror du jag behöver höra från dig? Blind och sinnat och alla försvann och du var sjuk, men de finns här hemma om du vill vänta.